Det enda tråkiga är att man har det liksom avbockat nu. Jag har ju gått och längt efter och fått se en sån där i verkligheten hur länge som helst. Så det är ju... Ja, men jäkla fränt alltså. Ja, här är vi i Frankfurt, väldigt nyvakna. Vi kom hit igår eftermiddag kväll typ. Ja, 7, ja. Gått runt lite i Frankfurt, sovit skönt. Nu ska vi ta oss till Sinsheim och kolla på den här Concorden. Om vi får ut bilen från parkeringshuset. Det verkar lite oklart hur man betalar det. Men... Vi får inte komma ut. Ja, det var spännande. Vi fick ut bilen till slut, men den hade tydligen registrerat vårt regnummer fel på något vis när vi kom igår. Så att vi var fast i parkeringshuset. Vi fick ringa på någon informationsknapp och prata med någon tysk, men det löste sig. Det var ju bara tur att vi hittade den knappen också. Ja, den var inte så lätt att se, men ja, det löste sig. Ja. Ja, framme vid Teknikmuseet i Sinsheim. Vi ska gå in och kika. Det är som sagt, vi är ju här egentligen för Concorden. Men vi ska gå, det här är ju tydligen ett gigantiskt museum som har mycket grejer som helst. Så vi börjar med att kolla in lite på de andra grejerna först. Ja, det här var ju rätt så skitmycket större än vad jag trodde att det skulle vara. Ja, absolut. Jag tror våran tidsplan på när vi tänkte komma härifrån idag kommer att spricka ganska fullständigt. Det finns någon risk för det. Alltså jag orkar inte. Det står ju massa ånglok här inne också. Jag kommer aldrig att komma härifrån. Vi måste upp på övervåningen sen. Jag tyckte jag såg både en liten Messerschmitt-bil och en BMW Z där uppe. Ja, vi måste upp dit sen. Man kan väl säga redan nu, fast vi har sett typ en tredjedel, att har man inte varit på det här Teknikmuseet i Sinsheim så åk hit. Ja, det är bara att rekommendera det. Ja. Det är helt stört alltså. Jag tror också att vi är så här... alla är ju här för att se den här Concorden egentligen. Så att jag tror att vi klipper in till Concorden nu och sen fortsätter vi. Ja, Ja, här är den. Jävla fränt. Borta här står ju typ den ryska kopian Tupolev, vad heter den? TU-144 eller vad den heter. Som inte alls blev lika bra. Kanske inte helt oväntat heller. Men... Nej, precis. Billig kopia. De här har ju 4 stycken Rolls-Royce-motorer med efterbrännkammare hänger under vingarna. De här flögs mellan 1976 och 2003. Det var väl egentligen, de här planerna var väl egentligen en ekonomisk flopp. Man skulle ju sälja 200-300 sådana här om man lyckades tillverka 14. För de var ju hysteriskt dyra att flyga med, hysteriskt dyra att underhålla. Och de förde ett jäkla oväsen. Så alla som var intresserade från början drog sig väl lite grann ur när de fick reda på det. Och sen början på 2000-talet, där slutet på 90-talet var lite ekonomiska trassligheter, så var det ju svårt att få någon ekonomi i de här planerna. Och sen var det ju en olycka där också var det slutet på 90, början på 2000-talet som gjorde att intresset sjönk ännu mer.
Jävla uppförsbacke, ja. Det är ju säkert många som tror liksom, man hör Concorde, det var så dyra och lyxiga biljetter. Det var så här, många tror säkert att de ska vara liksom jättestora och lyxiga inuti, men det är ju trångt som fan. Nu är hälften av stolarna urplockade för att det ska bli lite rymligare som för besökare. Men det är ju liksom... Ja. Det är ingen så här första klass feeling på... Det känns väldigt, väldigt trångt. Ja. De här kunde ju flyga i ungefär 2200 km i timmen. Nu ska man kunna sitta här inne och mysa i 2200 km i timmen. Va? Toaletterna såg ju så här typiska flygplanstoaletter i alla fall. De hade ju gärna fått ställa dig i mindre uppförsbacke för min del. Det är jag som är gammal choklad. På taket. Ja. Ja, du ser, här har vi ju liksom där stolarna sitter kvar bredvid varandra. Det är ju precis så att det går att gå emellan. Ja, de var inte stora alltså. Nej. De här flygplanen räknas än idag som lite tekniskt mästerverk liksom, fast det är så gammal teknik. Här satt flygingenjör. Det här är också en sån här klassisk på Concorde, de här cykelstyreformade jokarna. Det är ju en sån här typisk grej som utmärker Concorde. Ja, det är fan vad det lutar alltså. Det syns ju inte på film, men ja, det lutar otroligt. Ja, det var äckligt. Äckligare går. Så jäkla små fönster på de här också. Jag tror att om jag är någorlunda rätt påläst så är det ju för att de här flög ju på så otroligt hög höjd. Så att man fick ju ha de här mycket mer trycksatta än vad man har normalt när man flyger. För det är ju högre höjd man flyger på, desto mer måste man ju trycksätta kabinen. Ja, det här måste man ju säga är en så här... Nu har ju en dröm gått uppfyllelse. Ja, det var häftigt. Man är smått avundsjuk på de som har fått flyga ett sånt här. Jag brukar alltid bli så jäkla avundsjuk när man träffar någon kompis som säger typ att jag har varit på en Nirvana-konsert. Liksom. Då blir man så jäkla avundsjuk. Men jag tror inte man kommer träffa någon som åkt på sånt där. För jag känner inga som har haft råd med en biljett. Nej, precis. Vi kan ju snacka lite om den här vinklade nosen också som är på de här. Den är ju helt enkelt, man kan fälla den liksom upp och ner, och det var för att förbättra sikten vid start och landning. För de här startar ju och landar med så mycket liksom vinkel så att man var helt enkelt så långt upp i luften så att man såg ingenting. Så då gjorde man den där lösningen med den vinklade nosen. Ja, Tony, var det som du trodde? Det var nästan fränare. Ja, det var, fy fan vad häftigt det var. Det är
Det enda tråkiga är att man har det liksom avbockat nu. Jag har ju gått och längtat efter att få se en sån där i verkligheten hur länge som helst. Så det är ju... Ja, men jäkla fränt alltså. Nu är jag nöjd. Ska vi gå ombord och titta på den ryska kopian också? Ja, det ska eller? bli spännande att se hur mycket som skiljer sig. Vad ska vi gissa? Den kommer att vara lite gråare, lite tråkigare och mycket farligare. Ja. Är det inte lite så det brukar vara? Ja. Och sen är det så här plåtren. Redan här ser det tråkigare Ja. ut. Det här ser ju mer ut som ett militär. Ja, det ser ut som ett militärflyg. Alltså. Men det kändes nästan rymligare va? Eller? Ja, större plats, det måste det ha varit. Ja. Eller bredare i alla fall. Ja. Det är så äckligt ryskt. Det känns på atmosfären. Ja. Ja. Det luktar till och med så här grått och unket. Ja. Alltså jag är inte förvånad att de kraschade en sån här redan på uppvisningen. Alltså det ser ut som elsystemet i Trabanten. Ja. Det är ju lite skillnad alla. Ja, det lär man ju säga. Känns lite som att vi kopierar formen på utsidan. Sen Insidan och det. Så. insidan blev det blev. Liksom. Ja, det var liksom lite skillnad på finish på grejerna. Ja, vad säger du efter att ha kollat på båda? Vilket hade du helst klivit på och åkt? Ja, jag hade nog inte vågat åkt med det här i alla fall. Ja, det är bara att inse att vi kommer inte hinna upp i alla jävla flygplan, för det är ju hur många som helst. Ja. Men DC3 måste vi väl upp i alla Ja, fall. den måste vi upp i. Jävlar vad det rör sig. Du, det var hyfsat spartansk toalett på en sån här. Det är typ trälock på. Ja, eller? Det är lite som att gå i det här lustiga huset på Gröna Lund de har det. Ja. Allting lutar åt alla jävla Ja, håll. det känns så riktigt. Salz hat dann entspannt eine Nacht. Das Ding ist aber auch noch, gell? Ja, nein, passiert. Ich hab noch was gesehen. Ja, här är ju Concordens 4 motorer. Rolls Royce-motorer med efterbrännkammare. Jag kan gå dit och ställa mig för att se liksom hur stora de är. Skapliga fjäser liksom. Ja, det. Du, här har de ju Concorde-stolar också. Ja. Susa fram i en sån här i 2200 km i timmen skulle det funka. Alltså en sån här hade man ju gärna haft i garaget. Alltså. Mina kompisar säger alltid att jag har så konstig smak på bilar och de kanske har en poäng i det ändå. Eller så är det kvalitet. Ja.
Jag tror att vi hittade den här konstiga småbilar-avdelningen typ. Ja. Den där var fräsig. Fan, 13,5 hästkraft. Jag har ju nästan dubbelt så mycket i min Trabant. Ja. Ja, kolla, de har en Concorde-modell. Ja. En sån måste jag köpa. Ja. Men hur funkar det här? Är den här roboten som plockar ut grejerna åt en liksom? Nu får vi kolla här. Då får du ta kameran. Yes. Så ska jag prova hur man gör. Hur står det något hur man gör det? Är det bara att trycka på det man ska ha och sen betala eller? Ja. Det här blir spännande. Tror du vi får någon Concorde? Ja, den hämtar rätt verktyg först liksom. Så den skulle man ha haft hemma till kylskåpet. Ja. Ja, det funkar. Vad coolt. Linus, jag ser att de har en riktig bil här i alla fall. En Trabant, nu hittar du den. Ja, äntligen. Den ser ut att ha mycket fräschare stolar än min. Jag kanske ska smyga med dem. Kanske behöver några delar till den. Ja, det är stolar jag behöver. Annars är ju min liksom i... Den där var rätt så frän också. Bugattin. Ja. Här får man se lite från när de... Får man se lite från när de lyfter hit Concorden också. Hur gärna vill man inte ha en sån här då? Va? De är jävligt häftiga. Ja, alltså det här är ju... Jag skulle nästan kunna sälja allt man äger för att få äga en sån här. Ja, du har ju plats för den i alla fall, Tony. Men jag får tänka på att den är så liten. Ja, alltså den här kan man nästan ställa i hallen hemma. Ja, jäklar vad häftigt.
praktisk grej ändå. Ja, Är man ute och åker och så kommer man på att fan, jag skulle behöva såga någonting. Då har man liksom en bandsåg med sig. Ja. Då har vi kollat på så jävla mycket grejer så att vi typ är helt slut. Ja. Men om man tittar på den där kartan där så har vi ju sett typ hälften. Ja, det Men är ja. mycket att ta in. Det är mycket spännande. Det är bara att traska vidare. Ja. Alltså jag trodde att den här hallen var lite mindre än den vi var i förut. Men ser du det genom väggen där borta är det liksom en glugg. Och sen ser det ut att vara lika mycket till. Ja. Känns väl som att den här delen kanske var mer så här, lite modernare grejer, lite mer racinggrejer och verkar vara lite militära prylar där borta också ser jag. Bra för mig det. Ja, det här är lite mer din avdelning det. Du ser helt tom ut i blicken, Ja. Linus. Ganska mycket. Ja, vi ska ju till det här, det kommer ju att bli en liten bonus. Vi ska ju till det här pansarmuseet i Münster på vägen hem på lördag. Men det känns ju snart som att det börjar bli överkurs med tanke på hur mycket det fanns här. Ja. Men vi gör det väl ändå bara för att det är kul. Det känns ju, alltså när vi gick in här, när vi stod i entrén där, då kunde man välja på att ta ett 2-dagarspass och jag tänkte så här, men gud vad jävla hysteriskt med 2-dagarspass. Det lät ju jättemärkligt, men jag förstår nu varför det fanns möjlighet att köpa 2-dagarspass. Jag tror inte att det hade räknat med att det var så här mycket här också. Nej, jag tror vi har lantbruksavdelningen bakom Ja. oss. Jäklar, mycket gamla traktorer. Ja. upp dit. Det är så mycket i taken också. Man blir ju Ja, helt... om du yr i huvudet. Ja. Jag var förvånad när jag kom in också över allting kan vara så jäkla rent och fint. Liksom. Men man ser också nu av grundet att det springer ju folk och putsar och grejer på grejerna hela tiden. Ja, som sagt, vi lär ju tipsa alla som inte har varit på det här att åka hit. Men man ska inte göra samma misstag som vi gjorde. Man ska se till att ha ätit ordentligt innan man åker hit och man ska ha många timmar på sig att gå här. För det är hur stort som helst och det tar en jäkla tid alltså. Man kan bränna en hel dag i alla fall. Det är lätt. garanterat lätt. Lätt. Ja, vad säger du? Börjar det bli läge att dra hemåt? Ja. Eller hemåt ska vi inte. Vi ska till, vad heter stället? Sälle. Och sova en natt. Ja. Och sen blir det lite bonus då, det här pansargrejset imorgon. Ja, jag törs inte titta på en sån här karta över stället nu. Ja. Utifall det skulle finnas någon mer hall som vi inte har sett. För det gör det ju säkert. Men det tar vi nästa gång. Det får vi ta nästa gång.